Ur det heliga evangeliet enligt evangelisten Johannes. På kvällen den första dagen i veckan satt lärjungarna bakom reglade dörrar av rädsla för judarna. Då kom Jesus och stod mitt ibland dem och sade till dem: "Frid åt er alla." Sedan visade han dem sina händer och sin sida. Lärjungarna blev glada när de såg Herren. Jesus sade till dem igen: "Frid åt er alla. Som Fadern har sänt mig, sänder jag er." Sedan andades han på dem och sade: "Ta emot helig ande. Om ni förlåter någon hans synder, så är de förlåtna. Och om ni binder någon i hans synder, så är han bunden." Kära bröder och systrar, idag, exakt 50 dagar efter att vi har firat påskhögtiden till åminnelse av Jesu Kristi uppståndelse från de döda, avslutar vi den så kallade påsktiden i kyrkans liturgi med att fira pingst. Pingst som vi firar till åminnelsen utav den helige andes ankomst. Jesus, en sann Gud, som av kärlek till oss har blivit en sann verklig människa, som inkarnerades, kom hit till världen, blev en människa för drygt 2000 år sedan. Efter sin uppståndelse träder han ut ur tiden, in tillbaka i evigheten. Hans tid här i världen är fullbordat. Nu är det kyrkans tid. Nu verkar den levande Kristus i sin kyrka och igenom sin kyrka. Det är han som förlåter våra synder i botens sakrament. Det är han som firar eukaristi för oss. Det är han som utlägger om skrifterna för oss och möter oss i skriften, i sitt ord. Men allt detta gör han genom sin kyrka. Genom den hierarkiska kyrkan. Genom apostlarnas efterträdare. Sina biskopar och sina präster som verkar in persona Christi, i Jesu Kristi ställe. Och det gör de i andens kraft, under den helige andes ledning, i den helige andes kraft. Det är den helige ande som kommer över apostlarna på pingstdagen, som sänds ut utav Fadern, över den unga kyrkan, som gör det möjligt för henne, för kyrkan, för apostlarna, att vittna om den uppståndne Kristus. Fram till dess är de rädda. De sitter bakom reglade dörrar. Men den helige ande som kommer över dem gör det möjligt att de vågar gå ut
för att vittna om Kristus, för att vittna om hans uppståndelse, om honom som har kommit till oss för att ge oss liv, liv i överflöd. De går ut över hela världen för att evangelisera, för att sprida den glada nyheten, det glada budskapet om den uppståndne Kristus. Också var och en av oss har tagit emot den helige andes gåvor i samband med dopet och i samband med konfirmationen. Därför är det var och en av oss som är döpta, som är konfirmerade, som är troende, som vill gå i Jesu Kristi fotspår. Därför är var och en av oss också förpliktad att vittna om Kristus, att vittna om hans kärlek, att vittna om det, att det är Kristus och bara han alena som kan ge oss liv, liv i överflöd, som kallar oss till helighet, som vill göra oss lyckliga. Låt oss därför, liksom apostlarna från dagens evangelium, apostlarna som tog emot den helige ande, låt oss liksom dem i andens kraft våga för att vittna om vår tro, våga att gå ut och stå för vår tro.